Ja, det är spännande i livet att hela tiden få nya befattningar. Jag vill då kliva på där Mikael Odenberg talade nyss. När jag klev på som överbefälhavare 2009, så det känns som helt evighet tillbaka i tiden. Men precis som Mikael sa så var den internationella dimensionen oerhört tung i Försvarsmakten. I många dimensioner, dels för att insatserna var tuffa, men också att det var huvudfokus. Som många men minns så gick vi också då en kamp för att få balans, att det ena skulle inte stå emot det andra. Vi måste ha en grundläggande platta på hemmaplan som fungerar. Och därför är det med hög tillfredsställelse idag och vi ser att vi är på väg åt det hållet. Men med det sagt så får man ändå inte glömma bort vikten av att Sverige genom sin utrikes- och försvarspolitik är med och beredd att hjälpa till ute i världen. Och det är det de här människorna som fantastiskt fint har gjort, gör och kommer att fortsätta att göra, och som ni också såg i filmen. Att som överbefälhavare kliva av för det exakt 2 år sedan, det var lite drygt, och lite senare sen för frågan om man är beredd att bli ordförande för Sveriges veteranförbund, som då är samma arrangör när det gäller veterantattor. Det är en fråga som är ganska enkel att besvara. Bara kan få ett svar, det är jag. Det vill säga man kan fortsatt utifrån sitt hjärta och själ vara med och driva frågor för våra veteraner som vi har i vårt land. Så därför i mars i år så klev jag på som ordförande i Sveriges veteranförbund. Så då är jag liksom ordförande för detta general, men inte att jag general. Så då var det enkelt att tänka på detta också, så man fick behålla lite av titlarna i någon form av ordning i alla fall. Skämt åsido. Jag vill passa på tillfället att säga några ord om Sveriges veteranförbund. Alltså Sveriges veteranförbund, som precis som ministern var inne på, har ju funnits i sin linda lika länge som jag har drivit insats. Och det skapades faktiskt från början som en kamratförening i en bataljon. Och sen har det vuxit så att det idag är ett nationellt förbund med förbundskansli, en liten stad och 25 lokala föreningar och mötesplatser ute i Sverige. Som alltså är den representation som försöker ta hand om alla de veteraner vi har i Sverige. Och där vill jag understryka att det är civila såväl som militära, även om födselvägen har varit i väldigt hög grad genom de militära insatserna. Och precis som sades, vi räknar med att nästan 100 000 människor, killar och tjejer och varierande ålder, har varit ute i olika former av insatser över de här åren. Och det är naturligtvis en fantastisk tillgång av människor. Men precis den utgångspunkten så arbetar också Sveriges veteranförbund. Att utifrån mänskliga kvaliteter, utifrån vad Sverige som land står för, alltså öppen demokrati, medmänsklighet, som också tar sin utgångspunkt i det som FN och FN-stadgan står för. Att utifrån vår värdegrund, kamratskap, medmänsklighet och omtanke, ta hand om varandra, före, under och efter insats. Att göra det i symbios också med andra veteranorganisationer vi har, icke minst i bilzonen, som då har sitt fokus på de anhöriga. För även i de här frågorna så är tillsammans oerhört viktigt. Tillsammans i familjens gemenskap, men tillsammans också i den militära och civila enheten. Och tillsammans veteraner med svenska samhället. Och jag vill understryka och påstå, precis som vi veteraner känner oss oerhört stolta för det vi gjorde och gör, så påstår jag att svenska samhället och dess medborgare ska vara oerhört stolta, och precis som det beskrevs på filmen, för de insatser som killar och tjejer har gjort och gör. Men ytterst ska vi komma ihåg eget liv som insats.
göra det i militärmusikens tecken. Ökat